Reddit by. SteelSeries Gamer Gear. Blå gamers, den här videon är som ni förstår i betalt samarbete med SteelSeries för att fira deras 20-årsjubileum. Och förra veckan så tävlade ju ut deras tangentbord Apex Pro. Och den här veckan ska vi tävla ut deras gamingmus SteelSeries Aerox 3 Wireless Ultra Lightweight Gaming Mouse. Wow! Imagine being a 90s gamer kid and these are your options. A mouse with one button. Your dad's mouse. Thanks for nothing, Dad. A mouse you got free in the mail. The only consistency you had was consistently missing shots. So at SteelSeries, we got to work on improving the gaming mouse. Pixel-perfect precision was finally in play. But aim isn't everything. You also need brain. We were the first to onboard an ARM chip, letting you tweak performance settings and save them to your mouse. Then we added a liftoff sensor for complete vertical control. True one-to-one tracking was born. Your hand equals your aim. If you suck, that's a problem we can't solve. If it's your mouse, that's one we can. Innovation is in our blood. Always has been, always will be. For glory. Zang! Bang! Oj, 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 oj. Oh, very nice! Look at it! Look at it! Den väger nästan ingenting. Jag tror den väger 66 gram, den här. Väger den 66 gram? Den väger 66 gram. Vet ni hur lite 66 gram är? Det är mindre än 67 gram. Det är en sak som är säker. Det ska mycket till om batteriet ska ta slut i de här. För att de har 200... Upp till 200 timmar kan den här musen klara sig. Upp till 200 timmar. Förstår du hur många timmar det är? Du skulle kunna sitta och gamea i mer än en vecka. Nonstop. Nu är inte det någonting jag rekommenderar. Men jag vet, möjligheten finns. You do you, som jag brukar säga. Ooh, shiny. Look at it. It's shining in colores. Så här ser den ut på min musmatta. You see? Så vill du, precis som Matt Badam God Gamerman, kunna stå och gamea här borta om du vill. Ja, då behöver du en sån här mus och du har chans att vinna den här musen om du går in på min Instagram, klickar på min post där jag visar upp den här musen och kommenterar svaret på följande fråga. Vilket år introducerade SteelSeries deras första dedikerade gamingmus? Den kan ni klura på och gå in på min Instagram, leta upp den här bilden, det är @mattimun på Instagram, och kommentera ditt svar. Good luck, have fun och tack SteelSeries för att ni sponsrar det här avsnittet av Reddit Bites. Nu kollar vi på lite memes. Clickety clackety, whack backadackety. The Forest säsong 3 be like. Yes. Det var väldigt mycket fokus i säsong 3 nu på att bygga rutschkanor, but it was fun. We had fun and if you have fun, what more can you ask for? The Forest-olyckan i säsong 1 av Jonna Bro Pro. Det här, ja, det här är ett minne som jag aldrig kommer glömma. Tack för att du har förevigat det här med den här bilden. Good job! Denna vecka kunde jag inte komma på någon bra Mattimum-meme eller liknande. Så du får bara en bild på min trötta hund. 10 av 10. Väldigt söt hund. Oh! The Tory Tord kommer och levererar med fanart på mig. Och look, it's very nice. I like it very many. Here I am playing my Switch. And here we have Hubbe playing on another Switch. Very nice. Tory Tord, jag blir alltid imponerad över alla dina fanarts. De är alltid jättebra. I'm very impressed. Good job. En till fanart från Fula Fisken, yo. Snabb fanart jag gjorde slutade som någon sorts mangabum. Oh, Nani, hoppas ni gillar den. Look, it's me. I'm very cool, very nice. Tack så mycket Fula Fisken, yo. I will save this one as well. Oh, what is this? Lukas Nagi, kortare. Have you made... Okej, ska vi kolla på den här? Det är fortfarande 2 minuter här nu. Så nu jävlar, det måste vara content här nu. I så fall håller vi det här lite kortfattat. Jag har en public apology som jag måste få ut nu. Då mitt rum inte är stökigt så kan jag faktiskt säga att min hylla är inte stökig. Så jag måste förlåta mig eftersom jag startade variant. Vänta här nu. Har du gjort den här kortare bara genom att klippa bort alla pauser så det blir... Hej, jag heter Martin. För jag kollade bak... Ja. På min hylla. Och jag märkte att det var en liten sak där. Boilan.
Nej, lägg av. Rör inte med på dem God Gamer Man. What do you want from me? He killed Martin Boom. Rewind. Aha. Nice. Och nu ska du få se någonting som du inte kollade på. Ja, vad var det jag inte kollade på? Som vi använder i bakgrunden så att vi slipper lägga till det. Oh no. Martin Boom. Jag har tagit mig in i din bas i Minecraft och laddat den med TNT. Why? I min hand har jag ett papper med requirements. Och följer du inte dem kommer jag trycka på knappen. Och hela den här basen kommer oh, att sprängas. Oh no. Här får vi se vad som står. Real drama här. Oh my god, I am so shocked and very very scared that you will blow up my base. Gå ner i beskrivningen av Reddit Bice och ändra min länk till youtube.com/LucasBnagi. Ja, det som pappret sa. Du hörde här Martin Boom. Skynda dig. What? Annars kommer den här knappen att Okej, okay, ja, men då är det för sent då. Oh my god. Oh. Så, för er som inte vet det, Lucas Nagy nu som gjorde den här fortfarande lite för långa filmen. Lucas, kom igen. Get to the point faster. Kolla här, det måste fan gå så jävla snabbt. Annars tappar folk intresset här. Men, det är ändå, jag förstår din poäng. Men nu ska vi kolla här. Om jag går in, men nu jävlar ska ni få se. Då ska vi se, här har vi Reddit Bice avsnitt nummer... 22, avsnitt 22. Om jag går ner här så står det: introt är en parodi på PewDiePie's The Y-intro som är en parodi på Jackfilms Jai-intro. Musiken är gjord av Hult Place och klippen är ihopklippta av Lucas Bienage. Jaha, du stör dig på att det är den här kanallänken. Är det där du stör dig på? It still goes to your freaking canal. So what's the problem? Oh, hello! Jonna Bro Pro med en fantastisk fanart på Hult. Och jag får ge 69 upvotes. Perfekt, det här är en perfekt post nu. Do you like it, Hult? Look how nice you look. Very, very nice. Och Jonna Bro Pro igen, när bildläxan är att göra ett collage. Oh, look, it's a lot of very many fanarts. It's Anna, it's Hulten Bulken Bulkman. It's me. Good! Corporate needs you to find... Oh, spoiler alerts här. Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. They're the same picture. Om ni har sett Little Nightmares 2 så fattar ni det här. Och det var exakt den här känslan som jag faktiskt fick här. Jag tänkte den här... När det här hände så tänkte jag den här scenen i mitt huvud. But oh no, I hope it's not one of these things that's gonna happen right now. And then it did. När man rickrollar Martin Boom. Have a garbage day. Och vad hände med have a garbage day? Vad hände med have a garbage day memesen? Thank you for bringing it back, Dido boy. Josef, when he is skrämd in scary maps, be like, Josefs hörlurar. Yes, accurate. Very nice. Åh, jag vill spela mer scary maps. Men det finns inga scary maps kvar nu nästan. Vi har spelat alla scary maps. Om du vet hur man gör scary maps, make some scary maps for me to play. Because I want to play it, because it's so much fun när alla blir rädda. Och speciellt Josef som väljer att kasta sina hörlurar över hela rummet. Very funny. Oh, what is this? Jag har gjort en rockversion av intro på den underbara serien Reddit Bice. Alla instrument förutom trummorna spelar jag själv. Trummorna är programmerade av mig dock. Vad tycker ni? Oh, you did another thing? Oh my god, det blir solo här nu eller? Åh jäklar! Oh nice, du gjorde lite tapping också, det var ju lite, det var lite annorlunda. I enjoyed it, LJJ04, good job! Och snygg bild. What is this? Stop! Oh, it's a clip from Hult Place, the more funny person in the Matthew of universe. Jävlar vad roligt! Den här videon är faktiskt väldigt bra. Stopp. Okej, okay, när jag väntar fortfarande på min kabel. Ni ser Hult har ju Oculus Quest 2 och sen har han en kablash här. I'm still waiting on my kablash so we can play. Then we're gonna play Oculus Quest VR Phasmophobia thing. Maligidigabang. Vad är det här? Vänta. Kommer någon ihåg? What is this? Moonpoolen. Jag tror jag måste leda dig in här. Oh, vad hette min fisk? No, it disappeared.
det här, här har vi en ancient meme nu. Eller Coffin Dance. När var det? 2019, eller? Vi ska få tag på den fisken när vi spelar Below Zero igen. När det släpps. Oh, wow! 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 Som Nautica Below Zero har ju gjort ett release date nu för fan. The final Below Zero Early Access Update is here. Och sen så har de en liten trailer där de visar lite saker. Ah! Det var högt, okej. Okay, de skriver ju datum konstigt i fucking Amerika och sånt. Men det betyder att det är maj, den 14 maj, alltså 2021. Så 14 maj, we're going back to Subnautica Below Zero. Get fucking excited! Mattimum vet inte skillnaden på piper och syrasvamp. Ja, men fiskarna. Syrasvamp. Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. They're the same picture. Nice. Jag trodde att jag plockade upp en piper, men jag plockade upp en syrasvamp. Mamma, jag kan inte hålla koll på allting. När någon säger Martin Bum, this is not okidoki. Ja, faktiskt, det är faktiskt väldigt, väldigt kul det här när det här händer. Ibland så får jag mail om samarbeten så här. Folk som bara, oh, vi älskar det här du gör. Vi skulle gärna vilja göra ett samarbete med dig. Och då är det alltid så kul när de inleder mejlet med: hej Martin Bum, med R, Martin Bum, vi älskar dina videos och kollar på dem hela tiden. Då bara, do you really though? Really? Do you really though? Min setup. Okej, okay, det här gillar jag. Här har vi, det här är fan bra alltså. Du har gjort det bästa du kan med det du har och det är väldigt bra. Jag gillar att du har datorn här nere. Jag ser inga kablar. Det här är någonting, men det ser nog ändå ganska lugnt ut. Du har inga kablar som hänger och dinglar och danglar där. Det är väldigt cleant på bordet. Tre skärmar är ju nice. Du har de bra vinklade. Och den här mikrofonen som är här var faktiskt den mikrofonen som jag hade i början av mina YouTube-videos. So I liked very many. Du får 5 av 5 för den här faktiskt. 5 av 5. Det finns inte mycket som kan bli bättre här. Du har fixat allt. Good job. I like it very many. När Mattimum har problem med livet, Reezy eller The Cheese Bun, söker du hacksupport? Vad är det här för bild på Hult? Det är också väldigt sant alltså. Så fort det är någonting som går tekniskt fel i mitt liv, så skriver jag till mina hackermans: what do I do? How do I fix? Why am I stupid? And can you help me? När mamma säger att hon tycker om Martin Bum, jag, visible happiness. Oh nice! Say hello to your mother from me, David Kraft. Hello mother to David Kraft. I like you too. Is it weird to say? Thank you. Martin Bum when he hides on a pipe as a human in prop hunt. Stealth. Yes, fan jag älskar prop hunt alltså. Fan jag älskar att Josef är så jävla blind i prop hunt och inte kan se mig. Det är, I love prop hunt. Det var tyvärr all tid som jag hade för Reddit Bites idag. Glöm inte bort tävlingen som jag har tillsammans med SteelSeries. Gå in på min Instagram och leta upp den här bilden och svara på frågan som var i början av det här avsnittet av Reddit Bites. Good luck, have fun. See you in another video. Bye bye gamers, have a good one. Bye bye. Thank you. Epic time with me. It's Red Spice. We are having fun with it. You are having fun with it. Red Spice. Oh, wow. Oh.